Jag skulle vilja jobba som frilansfotograf, både med still och rörligt. Och det ska bli kul också att grena iväg och göra typ någonting annat så som set design också och jobba med det. Alltså nu känns det som att man har mer grepp om tekniken. Att man känner sig mer säker när man går någonstans och ska göra någonting, alltså på set. Så nu är det ju kul för nu får man mer tänka på själva storyn och vad man ska berätta i bilden eller i filmen. För mig har det alltid varit att man ska ha kul. Det du gör ska du bli inspirerad av och känna att du gör någonting som du vill göra och inte bara göra bara för att du måste göra. Jag känner själv att jag brinner för det här fortfarande och jag tycker det är kul att skapa saker hela tiden.